Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom ytterligare belägg och kontakt med olika personer som visar på ett stort ointresse, trots att de ger sken av annat. Alternativt är så inkörda på sitt 36-åriga spår, bara mästrande hänvisar till sin egen mängd artiklar och sin egen förträfflighet, samtidigt som man inte tror att de någon annan håller på med, eller att det finns annan kunskap som kan leda någon vart, är något att lägga ner energi på. Vi började även lyfta fram elefanten Borgnäs i rummet, genom att vi djupanalyserade och synade den syrliga kritiken som kom från en annan mörkläggare. Vi använde informationen och synade den konkret i det avsnittet som det hänvisades till och samtidigt redogjorde för kontexten som Borgnäs befann sig i vid tiden för när Don Cock-bomben släpptes i Sydafrika. Men hur Borgnäs valde att ändå flytta fokus till svenska poliser. Det man också måste ha förståelse för är att vid denna tidpunkt hade alltså svenska poliser arrangerat och manipulerat fram bevis och redan fått en svensk blandmissbrukare från Sollentuna dömd för mordet i svensk domstol. Att via sosseblaskan sprida lite sirliga antidande gliringar var ju en fjärt i rymden jämfört med vilka övergrepp som det svenska etablissemanget gjort sig skyldiga till. Allt är relativt och en viss kontext kan antydningar vara mer eller mindre lättolkade. Poängen är att man redan här visste vilken makt politiken, myndigheter och MS-media hade på den mörkläggande propagandan som redan spridit i nästan 10 år. Vi var dock mycket noga med att tydliggöra avgränsningarna som Borgnäs utåt sett drev, speciellt mot Palmeskenutredningen, samtidigt som man beundransvärt stod på oskyldiga indragnas sida och i mångt och mycket redovisade konkret och korrekt i de flesta av dessa uppgifter. Vilket måste lyftas fram i samma sammanhang när man riktar kritik mot en så avgörande persons framlyftna uppgifter. Den stora poängen är verkligen som vi många gånger har lyft fram på kanalen. Det är de sakliga uppgifterna som är de viktiga att analysera och använda som belägg, utan att man behöver tro på några av de slutsatser som dras av personerna. Att subjektivt tolka information och fakta kan fortfarande leda till att helt olika slutsatser dras, speciellt som man kan ha bakomliggande motiv att driva en viss agenda. Antingen för egen del, eller exempelvis i statstelevisionens mörkläggande tjänst. I denna del kommer vi att ta vid, även om vi kommer att flytta tillbaka tiden lite, till 1994. Det finns en poäng som vi kommer till. Denna gång ska vi analysera innehållet i den utfrågningen som gjordes i Norra Magasinets special. Så, för att ta ett ytterligare exempel från Borgnäs tidigare insatser, i den så kallade utfrågningen mot Ölvebro, Helin och Tage G. Pettersson, inför den kommande kommissionen, så blir det redan här tydligt vad kommande upplägg ska handla om framöver. För tydlighetens skull tar vi det igen. Borgnäs och Breskis insats är absolut mycket intressant,
eftersom det bygger på konkreta uppgifter från vittnen och annat, och de ställer verkligen de ansvariga mot väggen i att Palmeskenutredningen inte ens bemödat sig att kolla upp detta ordentligt. Vi har både finskornas berättelser och andra uppgifter som de grävt vidare i. Självklart är det avslöjande anmärkningsvärt hur spaningsledaren och åklagaren slingrar sig så mycket så de får skämmas som djur för deras insats. Men det viktiga är också att verkligen analysera vad alla ämnena handlar om i förhållande till vad vi nu vet är en del av det verkliga händelseförloppet. Så vi tar dessa i ordning. Förutom att scenen ska sättas om vad de är i fasen och arbetet just nu, glider diskussionen in på den nyligen framtagna gärningsmannaprofilen. Redan här hör man hur amerikanerna ska ha kommit fram till samma slutsatser som de svenska utvalda personerna, som såklart redan körsbärsplockat de så kallade officiella sanningarna, läs lögnerna, om rätt kulor och rätt vapen. Hur de officiella sanningarna om oplanerat biobesök och att inte vara ett möte precis innan skotten föll. Som vi tidigare tagit upp är det bara ytterligare belägg för ett avsiktligt mörkläggande för att snäva in på en ensam galning. Även Borgnäs granskade detta och lyfte fram att amerikanerna inte alls fått tagit del av all information i fallet och inte ens fått reda på alla olika typer av hotbilder som fanns mot Palme. Sedan kommer diskussionen in på fantombilden och den skeppade signalementsmaskinen från NATO-högkvarteret i Wiesbaden. Men märk väl vad som då händer. Borgnäs frågar då om bilden och knappt låter Helin svara hur ointressant den är innan Borgnäs knycklar ihop pappret och slänger bort den. Viftar samtidigt bort det som någon form av hokus pokus och snack om skit in och skit ut. Det är till och med så att Helin får försvara att det rörde sig om faktiska uppgifter från ett vittne från mordkvällen, även om det ska viftas bort som att inte ha något med mordet att göra. Detta är otroligt anmärkningsvärt och ett avslöjande shownummer gjort och planerat av Borgnäs. Väldigt demonstrativt i att detta var ett stort misslyckande, helt utan att ens Holmér eller någon tidig utredare får en möjlighet att förklara eller försvara åtgärden. För er som följt kanalen vet ni att 2 år senare så tycker till och med Tommy Lindström att fantombilden är otroligt lik Anthony White från Sydafrika. Förstås innan han själv åker ner och låtsas vara från svensk polis, tar sig in till Don Kock och sedan är hela Don Kock-bomben desarmerad och bortstädad. Ni vet också nu att det verkligen var Anthony White som tecknerskan vid smala gräns såg och att motivet för att publicera bilden handlade om att locka in andra oskyldiga vittnen rakt in i mörkläggningens stora gap. Något som Statstelevisionen var direkt inblandad i och drev under en lång tid. Är det så himla svårt att förstå om Statstelevisionens representant vill knyckla ihop denna och gärna göra sig av med belägg för delaktighet i mörkläggningen? Sedan kommer Christer Pettersson på tal och där vet vi redan vilken typ av hållning som de 2 olika lägren i skendebatten har. Om polisen kommit förbi Christer Pettersson. Lustigt att just Tommy Lindström, som vi nämnde, menar att Christer Pettersson är den rätta eftersom tingsrätten gjorde ett bra jobb. Även avslöjas att en Tommy Lindström vet ganska mycket om lösningen på mordet men inte tänker avslöja det. Är inte det avslöjande anmärkningsvärt? Efter denna scenen är satt är det då dags för de konkreta uppgifterna som Statstelevisionen vill lyfta fram. Och det är verkligen här man måste vara mycket noggrann och kritisk. Då handlar det om den kriminella Nailberg som pekar på att folk i ett polishus i Norrköping erbjudit honom pengar för att skjuta Palme. Sedan är det Östling, vapenhandlaren med högerextrema åsikter. Finskornas berättelse om mannen i Dekorima-hörnet. Den finsktalande mannen med valkitalki och något blänkande, som är ett vapen. Alla valkitalki-tipsen där det finns mängder av belägg, som bara viftas bort med att ingen visste ju att paret Palme skulle gå på bio. Därför har Ölvebro uteslutit konspirationer och valkitalki-observationer. Hur Säpo sitter på en massa information som inte Palmeskenutredningen har tillgång till. Vi får även här redan 1994 höra om Sydafrika och berättelsen om att en engelsk agent lämnat tips till Carl Gunnar Bäck om svenska affärsmän med anknytningen inom Säpo inblandade i konspirationen. Där Krusell sagt att handling försvunnit
för att de inte fanns att hitta längre. Det är Magnumsällskapet med Bengt Nordqvist och högerextrema skjutglada personer. Uppgifter som inte heller längre fanns i utredningen. Uppgiftslämnare om polismän vid bensinmack skickades till kontakt på Säpo som inte gick vidare till PU. Frågor om alla borttappade uppgifter hos Säpo. Vem har utrett Säpo? Om inblandning i mordet. Kan man utesluta att någon på Säpo är inblandad i mordet? Fråga om den grupp från Säpo som var ute på kvällen. Hade de walkie-talkie? Säpo-polis stått i Gamla stan. Det blir verkligen många stora frågor om Säpo, trots att ingen från Säpo ens är med i studion och svarar på frågorna. Är inte det märkligt? Är det till och med så att det är avsiktligt? Det blir snack om att Palmes livvakt tappade sin revolver en vecka innan mordet. En Säpo-utredning om möte i Gamla stan i en festvåning med Östling när de hejlar och där det förekommer Hitlerhälsningar. 7 stycken poliser som skålade på tyska. Märk väl vad allting handlar om. Det är bara material som pekar ut högerextrema poliser och Säpo. Självklart ligger fokus i programmet på polisspåret, men det finns inga andra spår eller märkligheter som avhandlas. Inga frågor om ditlagda kulor, att vittnen hört skotten som smällare. Allt passar agendan och det utvalda narrativet som den vänsterdominerade statstelevisionen gärna trycker på av flera olika anledningar. Sedan övergår diskussionen i olika tips från vittnen. Som Sigge Cedergrens märkliga stoppande av bil 2 gånger samtidigt som man hörde de 2 skotten. Även den historien viftar bara Ölvebro bort med att ett annat vittne motsäger Sigges uppgifter. Och Ölvebro gör även det stora felet som vi har lyft flera gånger, att hänvisa till icke-uppgifter, när han säger att vittnet Jeppsson inte har uppgett händelsen, som att då har inte hänt. Vi har tagit upp detta tidigare flera gånger. Det går inte att hänvisa till dessa om man explicit inte har frågat om det. Jeppsson kan ha 1000 skäl till varför han inte själv nämner något om det. Mest troligt för han inte såg det och hade fokus någon annanstans. Han var ju förmodligen inte ens där än eftersom han var på väg när skotten föll bakom baracken. Det är så avslöjande värdelöst resonerat av en spaningsledare som man blir mörkrädd. Det är nämligen så att Sigges berättelse är så tidsmässigt rimlig, därför att det skulle kunna stämma väldigt bra med att han sedan i samband med att han kört bilen längre ser den panikspringande Theo som flyr nordost från mordplatsen i sin blåa jacka. Vidare är det sedan Henry Nyberg, riksdagsvaktmästaren, som såg män på väg till och från jobbet dagarna innan, som talade utländska. Även vittnet Anna-Britta André, som såg 3 män komma springande i rasande fart. 2 mörka och en blond. Där Palmeskenutredningen uppgivit att någon blond man var inte aktuell. Även dessa vittnesuppgifter och andra som Borgnäs gjort ett fantastiskt arbete kring, som Sunniva T. på Drottninggatan som såg en polisbil som Palmeskenutredningen ville hävda var en väktarbil, följer verkligen även dessa samma mönster. De handlar alla om personer delaktiga i den stora Stay-behindövning som genomfördes på kvällen samtidigt som mordet skedde. Vidare följs diskussionerna om den kommande kommissionen, vilket jag menar faktiskt är det bakomliggande motivet till hela programmet och uppgifterna som de lyfter. Det handlar om de tidigare kommissionerna som inte fick fram sanningen. Att Edenman-kommissionen blev hemligstämplad. Om politikerna ens har pratat med varandra om att de tidigare kommissionerna inte fick fram några sanningar och svar. Och det är nämligen på slutet i programmet, när bakgrunden till varför Marjasin-kommissionen kom till, som det blir väldigt intressant. Och jag menar att det finns en möjlig förklaring till vad som senare händer runt Palmemordet och Ingvar Carlssons avgång. Det är förstås spekulationer, men med redovisade sakliga belägg. Politikern försöker slira lite på hur det faktiskt gick till när det kom ett riksdagsförslag om att tillsätta en ny kommission. Här är Borgnäs mycket väl förberedd och hänvisar till hur länge sedan det var och vem som låg bakom det. Det var redan för 1 år sedan
som en yngre riksdagsledamot vid namn Kent Carlsson och några kamrater lade fram den. Redan 1993. Något som Borgnäs lyfter fram och hedrar. En liten avvikande mer relevant uppgift som jag själv missat, trots att jag sett avsnittet flera gånger. Googlar man om Kent Carlsson så visade det sig att han var homosexuell och drabbad av HIV vid tiden för att han lämnade in motionen. Han har till och med fått ett pris för att han som riksdagsman kommit ut som homosexuell och vid närmare granskning då han inte så långt senare i AIDS. Vi läser vad vi grävt fram om granskningskommissionen. Vid årsskiftet 1992-93 yrkade socialdemokraten Kent Carlsson på att en kommission skulle tillsättas för att granska polisens mordutredning. Sveriges riksdag menade att en kommission bör tillsättas då en stark misstro mot polisen och rättsväsendet hade tilldragit efter problemen med Palmeutredningen. Efter att Tage G. Peterson föreslagit en granskningskommission beslöt regeringen den 29 september 1994 att tillsätta en särskild kommission. Den 20 december samma år beslöt regeringen att till kommissionens ledamöter utse Inga-Britt Ahlenius, Hans-Gunnar Axberger, Gun-Britt Mårtensson och Håkan Winberg. Samtidigt utnämndes Maria Zinn till ordförande och namnet Palmekommissionen antogs. Kommissionen fick fria händer att behandla utredningar kring misstänkta, men den hade inga operativa möjligheter. Den hade alltså inte som mål att finna gärningsmannen. Kommissionens direktiv tilldelades av justitieminister Laila Freivalds. Kommissionen fick ett särskilt uppdrag att granska utredningen av det så kallade polisspåret, det vill säga teorin om att polismän låg bakom mordet på Olof Palme. I dessa sammanhang läste samt värderade kommissionen polisens förhörsprotokoll och handlingar. Efter kritik och misslyckande entledigades Maria Zinn från ordförandeposten den 6 juni 1996 och den 15 augusti samma år utsågs Lars-Erik Eriksson till ny ordförande. Kommissionen arbetade inte mellan den 6 juni och 15 augusti 1996 och därefter entledigades flertalet experter och 2 sekreterare från sina uppdrag. Den 30 augusti antogs namnet Granskningskommissionen i anledning av mordet på statsminister Olof Palme. Därefter utsågs Axberger till huvudsekreterare. Vi läser också om Kent Carlsson på Wikipedia. Kent Roine Eugen Carlsson, född 18 juni 1962 i Vantörs församling i Stockholm, död 8 november 1993 i Katarina församling i Stockholm, var en svensk politiker för Socialdemokraterna. Kent Carlsson tjänstgjorde som ersättare i riksdagen för Stockholms kommuns valkrets i olika omgångar 1989 till 1990. I och med riksdagsvalet 1991 blev han Sveriges första öppet homosexuella riksdagsledamot och tjänstgjorde fram till sin död 1993. Carlsson mottog Allan Hellman-priset 1991. Vi läser även långt senare om hur han avled. I år är det 20 år sedan SSU-aren och riksdagsledamoten Kent Carlsson gick bort i sviten av HIV. På världsaidsdagen bjuder SSU in till ett panelsamtal och mingel för att minnas och hedra honom. Kent Carlsson skulle blivit SSUs förbundsordförande på SSU-kongressen 1990, men fick 2 veckor innan arrangemanget reda på att han var HIV-positiv och valde därför att tacka nej till uppdraget. Kent blev riksdagsledamot 1991 och därmed den första öppet homosexuella ledamoten i Sveriges riksdag. Under sin tid i riksdagen drev han bland annat på för samkönade äktenskap och var aktiv i HBT-rörelsen. Det här tycker jag faktiskt är intressant ur ett motivbildsperspektiv. Det finns nämligen de personer som drabbas av sjukdom och förstår att de kommer att dö, att de vill slåss för en sista sak de tror på. Min tanke är att det här kan ha handlat om att han ville göra något gott av sitt liv och lyfta arbetet runt mordet och de lösa trådarna kring poliser och utredningen. Det behöver inte innebära att han visste mer än andra, bara att han förstod att allt inte stod rätt till. Om detta då skulle tala för att äldre sossar och partiföreträdare försökte hålla sanningen borta från yngre förmågor är förstås något som bara de själva kan svara på. Men
Min poäng är att Ingvar Carlssons plötsliga avgång i samband med boken Inuti labyrinten kan ha haft att göra med hela detta kommissionsarbete i och med kritiken från yngre förmågor i det egna partiet, som jag antydde i ett tidigare avsnitt. Att tvinga fram någon annan, som då ska vara den som avslöjar Sveriges värsta rättsövergrepp i modern tid och en redan mångårig gammal mörkläggning av Palmemordet. Här är i alla fall belägget för det. Jag menar att förslaget kan ha varit den utlösande faktorn som föranledde bröderna Putiainens färdigskrivande bok och den stora kampanjen att peka allt och alla misstankar mot poliser och Säpo så politikerna och andra myndigheter fick gå fria. Men å andra sidan kan det också bara ha varit ett medvetet sätt att låta Palmeskenutredningen få arbeta i fred med överklagandet till HD mot Christer Pettersson som kom 1997. Och att kommissionens arbete skulle genomföras under denna tid, som att det blev bröd och skådespel åt folket under tiden man köpte sig. Oavsett så kom det inte speciellt mycket längre i och med granskningskommissionen, vilket även Borgnäs förtjänstfullt tar upp i ett annat avsnitt. Palmemordet 1999 granskningskommissionen granskad. SVT Striptease. Poängen med det spekulativa resonemanget är främst att dela med mig av hur man kan hitta motivbilder i de utsagor och ageranden som föranleder många av de stora händelserna. Men vad som faktiskt är avslöjande i sammanhanget är att Borgnäs lyfter frågan om att Säpo var ute på stan på mordkvällen, även om Ölvebro viftar bort det. Då behöver man i sammanhanget även förstå att uppgifter om Stay Behind hade kommit ut vid denna tidpunkt. En organisation som var knuten till de inhemska säkerhetstjänsterna. Är det verkligen inte konstigt om skärpta Borgnäs gör en kopplingen till varför saker har mörklagts? Är det just på grund av att Stay Behind har börjat avslöjas runt om i Europa att fokus just ska läggas på att skylla på poliser och Säpo? Varför gör ingen någon koppling till regimen i Sydafrika? Vi läser på Wikipedia om Stay Behind. Stay Behind kom till allmänhetens kännedom 1990 genom en artikel i Dagens Nyheter av Bjarne Stenqvist. Men även på 1990-talet fortsatte gruppens verksamhet under statsminister Göran Persson, då under Robert Lugn och senare under före detta överbefälhavaren Bengt Gustafsson. Rörelsen lades ner i början av 2000-talet. Enligt vissa uppgifter avvecklades Stay Behind åren 2001 till 2003, men enligt andra uppgifter så kan rörelsen finnas kvar fast i annan skepnad. Ni minns väl Karis inställning 2018, att han förstod att en mörkläggning av Palmemordet kunde förklaras av att det hade med den topphemliga Stay Behind att göra. Något som man skulle kunna tro att Borgnäs hade kunnat lista ut med all den kunskap han hade om mordet när det uppdagades. Det går absolut att förklara det hela med att Borgnäs påverkades att börja gräva i polisspåret, precis som han själv uppgivit i någon bok när han blev tipsad om det. Det är också rimligt att han fastnar där, likt många andra, när man inte får några svar. Men för att i folkbildningens tecken förklara hur Borgnäs skulle ha kunnat missa den sydafrikanska inblandningen när han till och med i samband med Don Cock-bomben plockar fram flera år gammalt material för att leda tillbaka allt till svenska högerextrema poliser, så blir inte motivbilden svårare att räkna ut än att det passar väldigt bra med statstelevisionens agenda. Det är precis här som man kan och måste följa pengarna. Poängen här är att sätta in allt i ett större händelseförlopp över tid, speciellt i en händelsefull kontext, där så många andra personer blev inblandade, mot att det tidigare bara handlat om att försöka sätta dit den oskyldiga syndabocken Christer Pettersson. Att verkligen försöka ringa in alla de personer som har varit delaktiga i den processen, men framförallt hur det gick till när många av de grävande personerna fick uppmärksamhet i kombination med planteringen av mörkläggande journalister i statens tjänst. Oavsett blir det tydligt i programmet att Ölvebro är totalt ointresserad av att utreda valkie-talkie-observationer eller andra konkreta vittnesuppgifter, eftersom det bara blir svårare att behöva manipulera materialet som trots allt hamnar i utredningen. Det är därför de gör så lite som möjligt. Istället lägger de allt fokus på att tro på den hemsnickrade gärningsmannaprofileringen baserad på helt felaktiga uppgifter.
Konkret och sakligt så är ämnena i programmet just utvalda för att passa ett visst agendasättande. Ni minns väl hur Statstelevisionens representant från Uppdrag granskning nyligen under bokmässan vinklade innehållet i en bok som innebar att galna privatspanare skulle liknas vid alla utpekade ensamma galna gärningsmän och att man kanske skulle profilera även dessa knäppjökar till den nyttiga idiotens imponerade bifall. Det handlar alltså om ett agendasättande urval som är en del i ett mönster som mynnar i ett större upplägg drivet av bland annat Statstelevisionen. Vilket ska ställa Statstelevisionen på en till synes granskande sida, men det är fortfarande urvalet som ska lyftas fram. Det är såklart lätt att köpa detta om man inte vet hur mycket de tidigare varit inblandade i mörkläggningen, för vilket mediebolag skulle då vilja att sanningen kommer fram och att de själva blir avslöjade. Det grindvaktade urvalet blir det alltså ett samlat stort fokus på allt som har med högerextrema poliser och okontaktbara Säpo. Vilket blir så tydligt när till och med fokus på de verkliga mördarna vinklas tillbaka till svenska poliser, eftersom det måste ha funnits lokal anknytning, trots att Craig Williamson under många år rörde sig helt obehindrat i huvudstaden. Alla utmanande frågor mynnar ju bara i att den kommande kommissionen, denna gången, ska ta hand om alla misstankar mot poliser, en gång för alla. Man kan fråga sig varför inte Borgnäs tar upp andra spår som kretsat kring utredningen. Lyfter ens Borgnäs alla frågor om personen Palme och vilka smutsiga affärer han varit delaktig i genom åren? Vilka ställningstaganden Palme gjorde, som absolut kan vara motivbildsgrundande? Ifrågasätter Borgnäs något om politisk inblandning i de olika frågeställningarna? Tage G. Pettersson sitter ju bara där för att hänvisa till den kommande kommissionen, vilket även Ölvebro gör i programmet. Parallellerna med boken Inuti labyrinten blir nämligen då väldigt tydliga i att det är otroligt många motsägelser, dåliga bortförklaringar, värdelösa ursäkter, skyllande på andra, märkligheter i utredningen, så mycket som är pinsamt outrett om eventuella polisers inblandning i mordet. Här kommer några verkligt konkreta tips. Ser ni program av denna utfrågningstyp som lämnar dig med fler frågor än vad du hade innan, så kan det mycket väl vara så att det är ett medvetet upplägg. En dold agenda. Speciellt som Borgnäs så demonstrativt knycklar ihop och slänger bort fantombilden så demonstrativt. Vi vet ju att just den bilden användes för att locka in oskyldiga vittnen så tidigt de första dagarna. Just den delen som Statstelevisionen varit så inblandad i, både när det gäller Theo, mannen med sotarmössan och polis A. En annan anmärkningsvärd sak mellan utfrågningen och Borgnäs Sydafrika-avsnitt är att det var redan här som Borgnäs hade spelat in tipset om Sydafrika via Beck, som han sedan utnyttjade i avsnittet om Sydafrika 1996. Och för de som börjar förstå att även västliga säkerhetsorganisationer från USA, England, Tyskland samarbetade, kan det inte vara så svårt att förstå om just detta vilseledande tipset som mycket påminner om upplägget i filmen Sista kontraktet, med svenska affärsmän som ligger bakom, även lyfts fram via Statstelevisionens representant. Helt enkelt sprida ett vilseledande tips från en engelsk agent via någon införstådd eller ovetandes som skall peka i helt fel riktning, vilket sedan mörkläggarna kan ha spett på i sin hemsnickrade film. Mycket tydligt att det här var det kommande upplägget, när de inte lyckats sätta dit Christer Pettersson, att de i alla fall skulle peka ut poliserna som de kunde kontrollera, samtidigt som de gräver fram andra lösningar på fallet. Denna gång skulle de låta en mycket längre kommission bjuda in och ta del av alla privatspanares tips, och precis som framkommer av mörkläggarna ska dessa klumpas ihop som konspirationsteoretiker. Utredningsmässigt är det en väldigt intressant period under 90-talet, eftersom det finns spännande mönster i hur Palmeskenutredning och MS Media försöker driva en agenda, men som helt fullkomligt exploderar i samband med Dekokbomben på hösten 1996. Det är alltså under tiden som Marjasin-kommissionen är igång, som arbetade mellan 1995 till 1999. Det är också under tiden som bröderna Putiainens bok släpps och debatteras. Den tyska dokumentären diskuteras i media. Och alla privatspanare stryks medhårs i och får uppmärksamhet, för en gångs skull,
Vi fortsätter just på temat stryka medhårs och Borgnäs i nästa del. Vi får hoppas att ett exempel på en fördjupning av ett avsnitt med Borgnäs kan vägleda andra till att vara mycket mer kritiska till andra program som producerats genom åren. Poängen är att försöka se om avsnitten flera gånger och att man gör olika analyser av innehållet, personerna och kontexten. Att det kan verka kritiskt och granskande, men att det snäva urvalet bara är riktat mot ett enda håll av olika bakomliggande motiv. I nästa del kommer vi att fortsätta nysta i hur Borgnäs agerande avslöjar hur inblandad han verkligen är. Jag kommer att dela flera personliga erfarenheter denna gång.